Veve, jag vill inte snacka med någon. Trina, hon är dum. Gammal ko. Hon är gammal ko. Igår min surboms. Och min surkatt. Jag bara gick i henne. Ole, han är sur. Han är min kärsta. Jag kan gott lida. Han är sur och lägga. Och Trina, hon är dum. Gammal ko. Jag älskar min bamse och min katt. Det var så sur. Det var så sur. Vill du inte choklad? Jag vill spisa choklad. Smäda i. Nu smuttar jag. Moin.